Det som driver oss är ju att den fossilfria energiproduktionen kommer vara mer rörlig. Menar, solen lyser ju inte hela tiden, vinden blåser inte hela tiden. Och hur ska vi då matcha produktionen eller konsumtionen med produktionen i Sverige och i EU och i hela världen? Maskinen här gör ju stor nytta idag genom att återvinna kyla till värmesystemet. Men vissa tillfällen så är den elförbrukningen, den eleffekten som maskinen drar, kan i vissa tillfällen via flexibilsystemet vara bra att minska ner när effektsystemen är fulla, alltså inte klarar av att leverera den effekten. Kylvärmepumpar, vi har batterilager som vi kan använda eller ladda upp dem innan vi ska använda dem. Vi har kyllager som man då kan nyttja kylmaskinernas kapacitet. Vi har även möjlighet att styra solcellerna på området, och då är det framförallt att vi vill styra den reaktiva effekten från solcellerna som gör att elsystemen kan bli effektivare i vissa delar.